Wie lange ist denn die? Det var som ett utskott så nära. Tack så mycket att ni kom närmare för det behövdes. Men det blir eko här va? Det finns en soppa. Ska vi ha en soppa så tack? Jag skulle vilja inleda med att säga hej alla underbara människor som kommer hit idag och vill visa sin solidaritet med den här frågan. Det är stort att få vara här, stå här med er som kommer från långväga håll. Jag heter Birgitta Arnell och räknas som ordförande för den här dagen. Och vill man ta ordet så får ni komma på den. Vi har fått 6 talare som är anmälda. Vi har ett gemensamt skäl varför vi står här och budskapet är skydda våra barn från ovälkommen trådlös teknik som inte väjer för att offra det värdefullaste vi har, vårt livskapital, de som tar oss till framtiden, här på kommersens altare. Vi har som ansvarstagande vuxna att sätta ner foten och visa prov på vår målmedvetna miljömedvetenhet. Vi med insikten och erfarenhet av både glädje och smärta med den nya tekniken har skäl att förmedla våra insikter och vårt kunnande som borde finnas hos våra makthavare. Om de inte var så hänfört, förförda och inte sällan direkt eller indirekt betalda för att bortse från problemen och baksidorna hos den nya trådlösa tekniken, ofta på höga modulerade frekvenser. Med dagens manifestation och med de kommande 4 manifestationer som kommer att vara på torsdagar på Mynttorget här med oss. Vi försöker höja 12:30 på torsdagar och följande 3 torsdagar. Sen blir det Kristi himmel och då blir det tisdagen. Det vi vill komma fram till under den här månaden i Hakan. Vi vill uppmana regering och riksdag till ärlig konsekvensanalysbeskrivning vid en så genomgripande strålnivåförändring som den 5G. Vi vill att regering och riksdag lagstiftar mot strålnivåer på skolor och arbetsplatser och följa Frankrikes exempel med totalt mobilförbud på grundskolenivå. Juridiskt vill vi stärka individen, eleven, föräldrar och samhället inför ansvarsfrågan vid skador och faktiskt se dem. Idag ska ni veta att det är manualerna som är ansvarstagande så att ni borde läsa väldigt noga vad som står i manualen till mobilen, för det står att vi inte ska hålla den mot örat och långt från kroppen och många flera detaljer som sällan följs. För det fjärde så vill vi att allmänheten från nu ska informeras uppriktigt och utröna skadeverkningar och orsakssamband med hjälp av oberoende forskning.
Sluta blunda för folkhälsans utförsbacke. Våga se. Och så ska vi välja er. Då har jag sagt ungefär vad jag vill säga. Jag vill säga också att vi representerar Elöverkänsligas riksförbund. Det är det här märket. Nu är jag själv som har tappat banderoll som jag delar ut till mig. Vi representerar Vårdbrytaren, Tandvårdsskadeförbundet och Strålskyddsstiftelsen också. Vi finns här till cirka 14.30, en timme framåt, för att sedan förflytta oss enskilt till Mynttorget nära Lejonbacken, före Västerlånggatan, och vänster där uppe på. Anledningen till den enskilda förflyttningen är ombyggnation i området som är lagt där. Vi får därför fälla ner plakat och rulla ihop banderoller för att sen resa upp dem på nytt in i Mynttorget, där vi befinner oss mellan klockan 15 och 16 och avrundar med att samla ihop, man säger, fyra lag för att komma vidare och nå riksdagsledamöterna på vardagar sen i fortsättningen. Och det här är regler som jag åtagit oss att respektera, och vi tackar alla på förhand för att visa hänsyn till det. På talarlistan idag har vi till en början Gunilla Lagerberg, som har författat ett 20-tal böcker om hjärnan och teknik bland annat. Gunilla Lagerberg heter jag. Representerar idag föreningen Vårdbrytaren, som arbetar mot hälsovårdlig elektromagnetisk strålning. För 15 år sedan så la jag ifrån mig min mobil för gott. Då hade jag fått reda på tillräckligt mycket om den här tekniken för att säga att nej, jag vill inte vara med på det här. Jag vill inte stödja en sån destruktiv teknik. Det första jag hade fått reda på då, jag har själv en vetenskaplig utbildning så jag kan ju läsa och ta till mig vetenskap och bedöma och så. Det var att strålning från mobiltelefoner öppnar blodkärlens väggar i hjärnan och får ämnen att läcka ut och skada och döda de känsliga hjärncellerna. Speciellt i områden som gäller inlärning och minne. Och det här hittade forskarna först hos råttor och sen har man sett det på människor också. Och då är det ju så att de här blodkärlens väggar i hjärnan, de kallas för blod-hjärn-barriären. Och då ska det ju vara en barriär och inte ett söll som det blir när det börjar läcka. Sen har jag varit engagerad i Vårdbrytaren under alla dessa år och lärt mig väldigt mycket mer saker. Jag lärde mig att flugägg som bestrålas från mobiler inte kläcks som de ska, utan väldigt många dör. Jag lärde mig att fågelägg som bestrålas inte heller kläcks som de ska. Många foster dör i ägget. Jag lärde mig att grodyngel nära en mobilmast av en samling grodyngel, istället för att som normalt kanske 4-5% dör, så dog över 90%. Och jag lärde mig att myror som tas in på ett laboratorium och utsätts för strålning från mobiler eller annan trådlös teknik, de tar sina ägg och larver och drar iväg med dem så långt från strålkällan som de förmår. Om de kan vill säga, för de får svårt att röra sig också. Och jag lärde mig, det finns många studier på detta, att mänskliga spermier försvagas och dör av mobilstrålning. Så killar, vad ni gör, har inte mobilen i byxfickan. Och det vet man nu, att spermiekvaliteten hos män i hela västvärlden har försämrats väldigt mycket på senare år. Så vad är då gemensamt för alla de här sakerna? För läckande blodbarriär och ägg och grodyngel och myror och spermier. Ja, helt uppenbart är det så att
Signaler från sån här trådlös teknik stör, saboterar, skadar naturliga livsprocesser. Och ja, det kanske inte är så himla konstigt egentligen när man betänker att levande varelsers hjärnor och nervsystem arbetar med elektromagnetiska signaler. Signaler av precis samma typ som den trådlösa tekniken vräker ut över jorden nu. Så egentligen skulle jag säga att våra konstnärer inte påverkar det. Så. Och sen när jag har jobbat med det här så har jag lärt känna väldigt många som är påverkade. Och jag ska berätta för er bara som exempel om två barn. Det första är en pojke. Första gången jag träffade honom då var han 6 år gammal. Bodde här utanför Stockholm. Och vi satt på lekplatsen utan familjens hus och fikade. Och den här pojken var ett sånt orosmål. Han sprang upp och ner, han avbröt oss vuxna, han lyssnade inte. Han tog en kaka och åt hallon, lade tillbaka den, tog en likadan kaka, sprang upp, försvann, kom tillbaka. En klar ADHD-kandidat alltså. Och hans mamma som började förstå vad det handlade om, hon tog det steget och flyttade med pojken härifrån till ett område i Dalarna där det är väldigt mycket lägre strålningsnivåer. Och jag träffade dem när de nyligen hade flyttat dit. Och det var ett helt annat barn. Lugn och fin, lyssnade till vuxna, pratade, avbröt ingen, åt sin mat i lugn och ro. Satt jättelänge och lekte koncentrerat med sitt lego. Och hans mamma sa till mig, ja nu frågar jag alla, hur har han förändrats sen ni flyttade hit? Och då säger hon, att det är svårt att beskriva. Hur beskriver man skillnaden mellan natt och dag? Så den här pojken har flyttat alltså från ADHD kan vi säga. Och det andra barnet, det är en flicka i lågstadieåldern. Hon blev ständigt osams för sina kamrater. Det var ständiga bråk och slagsmål och skrik och bråk. Och hemma kunde lillebror få en smäll precis när som helst. Och läraren i skolan sa till mamman, ja hon har sociala problem. Flickan själv sa att alla de andra var dumma. Ja. Men när familjen befinner sig i ett sommarhus som har då dålig mobiltäckning, då försvinner alla de här symptomen. Nu är hon sams med kompisarna och snäll mot lillebror. Så den familjen tog också konsekvenserna av detta och flyttade till sommarhuset. Så barn är ju känsligare än vi vuxna redan på andra sätt. Och de har mindre hjärnor, hjärnor i starkare utveckling och de har längre tid på sig att bli påverkade av den här tekniken. Så för barnens skull behöver vi fokusera på att så snabbt som möjligt ta bort så mycket som möjligt av allt trådlöst kring barnen. Jag får nära. Nu var jag för nära, okej. Okay. Ja, men det är ju inte bara barnen det gäller heller. Det gäller oss alla, barn som är vuxna. Och jag vet ju många som inget hellre önskar än att vara här idag, men som inte kan. Därför att de blir så påverkade, så dåliga och sjuka av den här miljön. Så det gäller oss alla att vi behöver minska på den trådlösa tekniken istället för nu som ständigt ökar den. Och inte införa det här femte generationens mobiltelefoni, det som alltså kallas 5G. Så både för barnens skull, för oss allas och för miljön förstås, glöm inte äggen och grodänglen. Det gäller allt levande för den skull. Och den här 5G-tekniken som man nu håller på att utveckla alltså, den behöver vi inte. Vi behöver inte självkörande bilar. Vi behöver inte kylskåp som pratar med telefonerna. Vi behöver friska, ostressade barn. Det är det vi behöver. Så för alla skull. Vi ska få utrymme för att skapa 5G. Tack för mig. Woo! Woo!
heter Kia Holbrink. Jag är mamma, mormor och farmor. Och jag har Sveriges största grupp på Facebook. Wi-Fi, strålning, trådlös teknik, hälsorisker. Vårt samhälle badar i artificiell mikrovågstrålning, skadar människor och även vår miljö. Borde betraktas som ett miljögift. Det syns inte, det luktar inte, men det går att mäta med speciella mikrovågsmätare. Och då ordnar jag det. Den redan nu befintliga strålningen är alldeles för hög och skadar människor. Och ovanpå det nu står utrullningen av 5G för dörren som kommer att markant öka på strålningen. Och mobilsändare kommer att sättas upp mycket, mycket tätt i människors närområde, på lyktstolpar och dylikt. I en appell som 236 vetenskapsmän har skickat in till United Nations och Världshälsoorganisationen, WHO, så kräver man sänkta gränsvärden. Citat från Martin Blank som är talesperson, där de även har bilagt en 3-minuters video som är hårresande. Vi har skapat något som skadar oss och vårt DNA. Gränsvärdena måste sänkas. Vårt samhälle badar i mikrovågsstrålning. Det har även skickats in en skrivelse av 200 vetenskapsmän till EU där man kräver ett stopp för 5G, ett så kallat moratorium, tills hälsoriskerna är utredda. Det kom även 2011 ifrån EU-rådet en resolution som heter 1815. Där uppmanar man att sina medlemsländer i EU att prioritera kabelburen dator framför wifi i skolorna. I Sverige gör vi precis tvärtom. Vi massinför wifi-routrar och läsplattor. Man lär sig lika bra från en kabelburen dator. Det är kanske lite extra krångel med sladdar, men det är det väl värt om vi kan hålla oss friska. Man säger även att man ska informera alla sina medlemshushåll, alltså i brevlådorna, om de allvarliga risker som föreligger. Har vi sett något i brevlådan ifrån vår myndighet, Strålsäkerhetsmyndigheten SSM? Nej! Flera länder i Europa har börjat med åtgärder vad det gäller det här. Vad gör Sverige? Vad gör du, skolminister Gustav Fridolin? Cypern, Frankrike, Cyperns skolminister har beslutat att barns exponering från trådlös teknik måste minska i grundskolan och förskolan. I ett dekret utfärdat 2017 med beteckningen brådskande informerades alla ansvariga för förskolor och grundskolor i Cypern att wifi-routrar ska tas bort i alla förskolor och att ytterligare utbyggnad i grundskolan stoppas. Cyperns nationella miljö- och barnhälsokommitté har givit ut en informationsvideo som de sprider också till allmänheten. I Frankrike så förbjuder man trådlösa nätverk på daghem för barn under tre år. Och i grundskolans lågstadium ska sändarna till wifi vara avstängda då de inte aktivt används i undervisningen. Man säger också att man ska gå ut med bättre information och inom ett år ska regeringen lämna en rapport om elkänslighet / mikrovågssyndromet. Vad händer i Sverige? Frankrikes skolministern sa även den 10 december i en tv-intervju att mobiltelefoner i franska skolor förbjuds till och med upp till, alltså till högstadiet. Han framförde även ur hälsosynpunkt att barn upp till 7 års ålder inte bör använda skärmar överhuvudtaget. Vi har ju många som jobbar emot det här. Vi är bland annat en mikrovågsexpert som heter Barry Trover som har arbetat inom den brittiska militären i många år. Han säger, de som tillåter detta är kriminella. De borde sättas bakom lås och bom. Den här strålningen kommer att förstöra hela planeten. Den skadar människor, djur och natur. I princip allt levande på sikt.
dessutom att det finns ingen forskare han har mött som vågar ställa sig bakom ett säkert strålvärde för ett barn. För det finns inget sådant. Det är ingen som vågar det. Vi har också Lennart Hardell, cancerläkare och onkolog på universitetssjukhuset i Örebro. Han säger, vem vill skicka sitt barn till en skola med cancerframkallande mikrovågsstrålning? Och på frågan varför det ser ut som det gör, så säger han, vi oberoende forskare får inte komma till tals. Man lutar sig alltså emot forskning som har fått finansiering av mobilindustrin. Han uppmanar Lennart Hardell att gå samman. Föräldrar går samman i skolor, sätt press på era rektorer, kräv kabeluppkopplat. Gå ut och sprid information. Skicka efter informationsmaterial från strålskyddsstiftelsen.se och dela ut till alla ni känner. På kaféer, tunnelbanan, bussar, släkt, vänner, grannar. Det här måste spridas på gräsrotsnivå därför att vi blir stoppade i media. Det är fullständigt omöjligt att komma ut. Vi har även Bionicity Report som kom 2012. 1800 forskningsrapporter ligger till grund där de klart konstaterar att skador uppkommer. Man rekommenderar en kraftfull sänkning av gränsvärdena som ligger alldeles för högt idag och de skyddar oss inte. Den största studie som någonsin har gjorts på det här har gjorts av NTP, National Toxicology Program. Och den har kostat över 200 miljoner kronor. Det är helt klarlagt att den här strålningen, mikrovågsstrålningen, ger DNA-skador av cancer och hjärntumörer. Bevisen är så starka att strålningen bör klassas i högsta gruppen, alltså cancerogen för människan, i samma klass som dioxin, asbest, tobak, hormoslyr och DDT. Den ger oxidativ stress, DNA-skador, neurologiska sjukdomar, mikrovågssyndromet och elkänslighet. Tigrinnan i mig har vaknat. Jag är mamma, farmor och mormor. Det käraste vi har, våra barn. Alla andras barn, det är därför jag står här. Den uppväxande generationen. Tekniken kan inte få komma i första hand när det handlar om deras framtida liv och hälsa. Jag uppmanar att ni hittar er tiger och tigrinna inom er. Var inte rädda för att sticka ut. Jag står här och talar idag. Det är inte vad jag brukar göra. Men jag har mina barn och barnbarn framför mig som ger mig styrka och kärlek att våga göra det. Vi måste ta bort våra rädslor. Vi måste våga stå för när vi hittar saker som inte... Det här är ju fullständigt absurt. Människor som har vaknat som ringer till mig och säger, men jag är chockskadad. Det finns hur mycket som helst om ni är intresserade. Börja med att gå in på strålskyddsstiftelsen.se, gå in på alla underrubriker. Fortsätt att gräva, där ligger både forskning och massvis med rapportering utifrån. Gör det för era älskade barn och barnbarns framtida hälsa. Och var som sagt, var inte rädda för att sticka ut. Man kan bli väldigt ensam i det här, ska ni veta. Och man måste försöka hitta styrkan i sig. För det är tufft. Det är jävligt tufft. Men det är ju så, historien visar ju när hälsorisken står emot enormt stora vinstintressen, så tar det flera decennier innan lagar och regler förändras. Och man ska veta att mobilindustrin är enormt stor och mäktig. Omsätter biljoners biljoner och har även inflytande i politiska beslut. Jag skulle vilja avsluta med att säga ett par ord som Martin Luther King fällde för många, många, många decennier sedan. There comes a time when silence is a betrayal. Det kommer en tid när tystnaden är ett förräderi. Den tiden är här. Vi måste börja agera. Och det gör vi på gräsrotsnivå eftersom vi är fullständigt portade från all media. Tack för mig.
Ja, Christer Danell heter jag. Vi är här idag för att ta hand om våra barn. Historiskt sett, om man tittar tillbaka i tiden, när man uppfann röntgen, då var det som en leksak. Man använde röntgen på stora fester och visade upp, titta, jag kan se genom min hand. Fantastiskt, underbart. Vilken leksak. Oj. Efter en tid upptäckte man att röntgen är inget att leka med. Någonting som skadar och dödar människor. Vi använder röntgen även idag, men det skyddar oss. På 1900-talet, mitten av 1900-talet, jag var tonåring. Det var ingen som funderade om rökning är skadligt. Alla fester man gick på, alla rökt och blossade. Även mina föräldrar, som inte rökt i vanliga fall, de bjöd på cigaretter och försökte själv sitta där och blossa lite grann. I dagens läge vet vi att rökning skadar. Alla annonser är försedda med svart varningstext. Jag hoppas att den dagen kommer för även elektroniska produkter försedda med varningstext. Det är en fantastisk sak vi har fått i våra händer, kunna använda datorer, mobiler och allt detta. Men vi måste använda det på ett riktigt sätt. De barn som växer upp nu, de tar för sig av den här tekniken. De är väldigt brighta, de kan det här från början, de är väldigt duktiga. De bara sprudlar energi. Och det kommer bli väldigt många nya uppfinningar som baserar på användningen av mobiler och all den här nya datateknologin. Men det är vi vuxna som har ansvar för att skydda dem och lära dem hur använder man det här på ett riktigt sätt. Som vi har hört här så är det skippa allt trådlöst. Allting som susar omkring i luften, det susar in i oss också. Vi är ett litet elektrosystem. Och störs det här av fel vibrationer så pajar vi ur. Det kan vara som en droppe. Någon säger, det där rör inte mig. Det rör inte mig, jag känner ingenting. Själv känner jag ingenting heller. För att jag är inte själv elöverkänslig. Men jag fick höra om det här i början på 1900-talet. 1990-talet ska jag säga. Jag hörde det på radio och det var någon som sa att de här elöverkänsliga, de kunde hjälpas med vissa behandlingar som kallas shiatsu. Och jag undrade, vad är nu det här elöverkänsligt? Jag utbildade mig till shiatsu-terapeut och hade en massa patienter. Men det är inte bara det här shiatsu som skulle hjälpa dem, utan man måste lägga om hela sin livsföring, rensa ut tungmetaller för att man ska komma vidare från det här. Men det kommer aldrig ifrån det. De är för brända. Och vi som står här, man tycker vi kanske inte så många, vi fyller inte upp torget. Men om alla de som var skadade var här, var de här så skulle vi fylla upp torget flera gånger om. Vi är bara toppen på ett isberg. Och många som är här har kommit hit bara för att ställa upp för det här idag. De kanske går hem och mår inte så bra efteråt, men de ställer upp det ändå. Och varför är det så här att folk inte tar till sig det här? Jo, det finns någon som heter, fuskforskning. De säger att det finns inga bevis. Jag hörde en man som inte bevis, han sa här, ja, det där är ingenting, det finns inga bevis, det är inte bevisat. Hur många har hört talas om fuskforskning? Fuskforskning, har ni hört om det? Ja, jag vet det. Det står där uppe. Ta gärna en drink på det där, kom jag hem och visa dem som kanske har där hemma. Fuskforskning. Det är alltså storindustri som tjänar pengar på det här. De köper de forskningsresultat som de vill ha. Det låter helt absurt på våran tid, men så är det. De köper sina forskningsresultat. På grund av det får inte allmänheten den rätta informationen. Men jag uppmanar alla att sök på nätet all information ni kan få. Nöj er inte med det som politiker säger eller som myndigheter i allmänhet säger. Sök på nätet, hitta den information som behövs. Det finns massvis med forskning, massvis med forskning. Sprid det till alla.
hur mycket forskning som helst och hur många forskningsresultat och forskare ska behöva slå larm innan folk vaknar. Så jag vill också säga det här att Sverige är ett bra land att växa upp. Det är bra för våra barn att växa upp. Det är ett fint land. Vi trivs här. Men på ett sätt är det ett underutvecklat land, ett u-land. Och det är, går man till läkare i Sverige kan man inte få diagnosen ställd att man har det här problemet. Strålskadad, elöverkänslig. Man måste åka till Tyskland eller någon annanstans för att få själva diagnosen ställd. Jag hoppas att läkare med hjärtat på rätt ställe tar till sig det här och börjar undersöka hur det verkligen ligger till. Och slutligen, barn, de som vi ska lita på, framtiden. Om vi inte berättar för dem hur man ska använda den här tekniken, kommer det vara tomt i stan som en öde stad. Alla kommer sitta ute på landsbygden med en buske. Inte för att det var som på 70-talet när jag var ung. Man åkte till landet för att odla grönsaker och ha det trevligt att spela nyckelharpa för jord. Utan man kan inte vara här. Det kommer vara tomt. Ingen kommer kunna vara här. Alla sitter ute i husvagn eller torp. Så. Till sist, barn, gör inte det vi säger åt dem att göra. Barn gör det vi gör. Tack så mycket. Strålskyddsstiftelsen, och den kan man vända sig till förtroende i den här frågan till Kronan och strålskyddsmyndigheten som inte vet så mycket. Tack så mycket. Tack. Ja. Vi heter förresten inte, vi heter Strålskyddsstiftelsen. Och vi är en insamlingsstiftelse som har, säg till om det hörs lagom. Gör du det? Bra. Vi är en insamlingsstiftelse som startades år 2012 mot bakgrund av att vår myndighet som ska göra det jobb vi gör, Strålsäkerhetsmyndigheten, SSM, inte gör det jobb de borde göra. De ser till industrins intresse, inte folkets hälsa. Under förra året så meddelade Post- och telestyrelsen, PTS, att man avsåg att tillåta storskaliga experiment med 5G. Regeringen har meddelat att man främjar utbyggnaden av 5G. För Ericsson och de andra stora telekomföretagen förväntas 5G ge avsevärda intäkter och säkra deras framtida vinstutveckling i mångmiljardklassen. Men vad händer med vår hälsa och vår miljö när Ericsson ska rädda sin fortlevnad genom att bygga ut 5G och därigenom ösa ut ännu mer cancerklassad hälsoskadlig mikrovågstrålning? Enligt en ny vetenskaplig undersökning kommer 5G att öka exponeringen till hälsofarliga nivåer och ge betydligt högre strålning jämfört med 3G och 4G. Forskarna anser att utbyggnaden därför måste stoppas. De skriver: när en person närmar sig en 5G-basstation blir strålningen ett avsevärt hälsoproblem. Och mer forskning behövs innan 5G kan rullas ut. 5G kommer att använda teknik avsett för militära ändamål. Så kallad fasstyrda gruppantenner. Antalet sändarantenner för mikrovågstrålning kommer att mångdubblas
och placeras nära där människor vistas, inklusive våra allra käraste och de allra minsta barnen. Man kommer att använda skyhöga frekvenser vars hälso- och miljöeffekter inte är utredda. Man kommer att skicka starka riktade antennstrålar som ger extremt hög mikrovågsstrålning. Blir 5G dödsstöten för folkhälsan och för vår miljö? 200 vetenskapsmän har vädjat om att stoppa 5G i den så kallade 5G-appeal. Ni kan läsa om den på www.5gappeal.eu. Detta på grund av allvarliga konsekvenser för folkhälsan. De pekar på att det helt saknas forskning som visar att 5G är säkert för människors hälsa och för vår miljö. De säger att 5G är ett gigantiskt risktagande. Ett experiment med människor som inte borde accepteras enligt internationella konventioner. Borde inte människor informeras om riskerna? Och borde vi inte få ge vårt informerade samtycke, vårt godkännande till denna maxexponering av idag känt skadlig mikrovågsstrålning som är cancerframkallande? I förra veckan meddelade PTS att Ericsson fått lov att använda 26 GHz-bandet för 5G-utbyggnaden. Det kommer rapporter om att 5G redan satts upp längs motorvägar och i Stockholm. Hur länge ska vi tillåta dem att experimentera med vår hälsa utan vårt godkännande, utan att vi fått medbestämmande? Hur länge ska vi låta dem blunda för larmrapporterna? 5G-appellen från de 200 vetenskapsmännen som varnar för allvarliga hälsokonsekvenser har sänds till EU och till den svenska regeringen, till miljöminister Carolina Skog och till IT-minister Peter Eriksson. Men vi får också beskedet att regeringens tjänstemän har i samtal och korrespondens med Strålskyddsstiftelsen hävdat att de gjort en riskbedömning av 5G-utbyggnaden och att den skulle ge utbyggnaden grönt ljus. Men vi får också beskedet att den påstådda riskbedömningen inte finns som samlat underlag och som kan lämnas ut. Och den förvaras inte på regeringskansliet. Vi undrar, gjordes riskbedömningen av den omfattande 5G-utbyggnaden, ett av de största infrastrukturprojekten någonsin, och dess konsekvenser för folkets hälsa och för miljön på kafferasten? Det är ovärdigt ett land där all makt utgår från folket att regeringen främjar ett så omfattande infrastrukturprojekt som 5G, uppenbart enbart utifrån industrins intresse, utan att bry sig om konsekvenser för människors hälsa och för vår miljö. Utan att en seriös riskbedömning gjorts i folkets intresse som folket kan få ta del av. Detta i synnerhet som 200 forskare och läkare varnar för allvarliga konsekvenser för folkhälsan i folkets intresse. Detta i synnerhet som mikrovågsstrålningen är cancerklassad och den omfattande mängd forskning som redan visar DNA-skador och skador på det centrala nervsystemets funktion. Hur länge ska vi tillåta att vårt land styrs utan hänsyn till konsekvenser för människors hälsa och för vår miljö, utan bara med hänsyn till telekomsindustrins vinstintresse? Värna folkhälsan. Stoppa 5G. Vi kräver att 5G-utbyggnaden stoppas till dess att en seriös och opartisk riskbedömning gjorts och att våra organisationer och allmänheten får insyn i riskbedömningen. Vi begär att riskbedömningen görs av vetenskapsmän och experter utan några bindningar till den inflytelserika berörda telekomindustrin. 5G kan befaras försämra det allmänna hälsotillståndet, varför den inte ska tillåtas enligt vår lag, miljöbalkens 2:10. Detta om vårt rättssystem fungerade objektivt som det var tänkt.
5G, wifi och mobiler i skolan, mobilmaster nära våra bostäder, sänder cancer- och sjukdomsframkallande mikrovågsstrålning. Den här frågan gäller oss alla. Vi sitter alla i samma båt. Alla är och kommer att bli ännu mer exponerade med 5G. Men tillsammans, och om vi blir många, blir vi också starka. Tillsammans kan vi vända utvecklingen fort från katastrof till en bra miljö för oss alla. För bättre hälsa. För en frisk miljö som inte gör människor och djur sjuka. Stoppa till 5G. Jag heter Egon Reiber och jag är ordförande i Elbilskärmkaféen och Jönköpingsled. Men idag är jag här uppe och hälsar på min barndomsdag. Det är jättekul. Vi har ju samlats här idag. Och de många av oss är ju föräldrar. Jag tänker det, är många, de flesta föräldrar vill ju aldrig skada sina barn. Och ändå så är det här en del barn som mår dåligt utav ohälsa. Vi kan fundera på det här, varför de mår dåligt utav ohälsa. Det är viktigt att stanna upp. Det är ett vitt begrepp. Forskningen idag visar ju på mer hälsorisker, speciellt när det exponeras av mikrostrålning, som Mona Nilsson pratar om alltså nyss. Och det gäller ju all trådlös teknik. Man talar om att det finns cirka 300 000 el- och strålningsskadade i Sverige. Men jag tror att det är en liten siffra. I Tyskland talar man om cirka 10% av befolkningen som är mer eller mindre strålningsskadade. Säger 10% här i Sverige, då är vi uppe i 900 000. Så mörkertalet är ju oerhört stort. Men det finns ju så stark intresse för att hålla nere det här. Att inte tala om det, eller som jag brukar kalla det tysta folket som inte ska synas någonstans. Vi måste minska på wifi i skolan. För att barn mår inte bra idag. Barn och ungdomar mår dåligt, många av dem. Och det finns bara ett sätt, och det är att vi minskar på det här. För det finns ingen anledning att de där står och sprutar ut mikrovågsstrålar hela tiden. Typ 120 år planeras det här med 5G och Mona Nilsson. Precis. Hörs det? Miljöbalken som vi talar om, den följer man inte alls. För då skulle man ju liksom titta på de negativa konsekvenser som mikrovågsstrålning medför. Själv är jag inte elöverkänslig, men jag har många. Det är mitt tryck och sen många närvarande eller medlemmar som har drabbats väldigt av det här. Själv hade jag väldigt svårt att förstå det här innan jag liksom kom in i verkligheten. Och det är den verkligheten vi inte får blunda för. Vi måste gå ut och tala om detta. Det är våra barn, som jag nämnde i början. Det är deras hälsa. Det är deras framtid. Vi måste vara rädda om. De får inte bli skadade. Allting har fram och baksida. Men just när man går med bilindustrin så finns det bara framsida. Det finns ju inget negativt med all den här trådlösa tekniken. Men det finns en baksida och den talar man inte om. För det kostar pengar för dem.
När, var och hur vi använder tekniken är väldigt viktigt. När och hur och var vi använder den mobila trådlösa tekniken avgör väldigt mycket. Tack för det. Det är bara förbundet, Svenska Satsförbund som är passerad, och den tyngdest skriver även en miljonkultur. Här kan vi snacka. Hej! Jag heter Tobbe Fyrborg och passerad. Idag har jag landat ganska väldigt bra. Nu pratar jag så här. Jag vill helst prata om barnen idag. Okej. Barnen. Idag håller man på att börja förbjuda mobiltelefoner i skolorna. Och det tycker vi är väldigt bra. Och vi tycker också att man borde förbjuda wifi. Idag sitter ofta med en apparat i taket på klassrummet och det strålar ut över hela rummet. Och vi vet att i PISA-undersökningen i 2012 så fick man 15% sämre resultat. De elever som använde datorer i skolan jämfört med de som hade papper och penna. Där står det OECD PISA 2012. Om man hittar de här siffrorna. Vad gör man i andra länder då? Ja, Frankrike. Det har vi hört tidigare, men det tål att rekapituleras. Där förbjör man mobiltelefoner under undervisning i skolorna, i förskola och upp till gymnasiet. Där fick man inte ha mobilen när det var undervisning. Nu gick man ett steg längre i december 2017, för några månader sedan. Och det var ett vallöfte som Macron hade när han tillträdde som president. Vi har ingenting från Löfven, eller vår skolminister eller så vidare om det här. Men man rapporterar i tidningen eller i radion om vad Frankrike gör. Att de förbjuder mobiltelefoner helt och hållet. Och de säger också att barn under 7 år ska inte använda skärmar. Och nu håller man på att arbeta på hur man ska göra för att ta bort mobiltelefonerna helt och hållet. Att man pratar om att ha skåp därför man får låsa in de här mobiltelefonerna. Det här tar man på fullt allvar. Och de har en expertorganisation som heter ANSES, eller förkortning ANSIS. Googla på det. Fast det är på franska förstås, det är tyvärr så. I övrigt i världen då, Cypern. Den förbjöd man trådlösa nätverk i förskolan för ett år sedan. Och man stoppade installationen av trådlösa nätverk i grundskolan. I Maryland, staten Maryland, en av de första staterna i USA. Eller det byggdes för några hundra år sedan. Där rekommenderade, jag får läsa högt här, Maryland State Children's Environment Health and Health and Protection Advisory Council. Att lokala skoldistrikt skulle reducera trådlösexponeringen. Så man tar det på fullt ansvar. Det finns en del andra där också som har det på. När det gäller elöverkänslighet så är det så att vi tycks ha två kategorier som är speciellt nya medierna kommer från och deras yrkesk yrkebar. Och det är ingenjörer har varit vana med mål. Men då kommer lärare också. Så att vi räknar med att hälften av alla medlemmar är ingenjörer eller lärare. Sen har vi ett hundratal barn
som är elförsäljare i förbundet, antingen direkt eller indirekt. Och så finns det några 100 till som vi känner till, och så säkert ett stort mörkertal. Och de barnen, de blir då utvisade, de kan inte gå till skolan. Och då får föräldrarna tillsagt att om du skickar barnen till skolan, då blir det vita. Du får betala böter för att du inte släpper barnen till skolan. Och barnen kan inte gå till skolan. Så en del föräldrar och familjer har ju flyttat utomlands. Det här är Sverige 2018. Och det är förskräckligt. Tack så mycket. Mitt namn är Britta Retuma och jag mera har jobbat med radioaktivitetens risker. Men jag har jobbat med det i 10 år och Peter Eller har haft min bilaga på Miljömagasinet 10 år sedan när vi hade Social Forum i Malmö. Men jag vill föreslå en väldigt tydlig lösning. För det här problemet är väldigt allvarligt. Och ni har ändå varit väldigt snälla idag. För man kan beskriva det här problemet också som krigföring. Det är en militärvapen. Och det är en väldigt allvarlig vapen. Osynlig vapen. Och det finns till och med bevis på att det finns en broschyr, ett dokument som är antagligen mer än 50 år sedan som heter Silent Weapons for Quiet Wars. Som ni kan hitta det genom att googla. Och där det väldigt tydligt framgår att den här generationens vapenföring är osynlig. Och det här är ju då väldigt viktigt att vi verifierar och validerar hela kedjan av de här ansvariga som utsätter oss för den här vapenföringen. För man startar krig för mindre i Irak och på många ställen genom att prata om biologiska vapen. Men det här är någonting som med 5G kommer att uppnå en rätt ohanterlig attack. En tyst, ohanterlig attack där vi kan inte gömma oss. Och vi har rätt att inte utsätta skrev. Både som medborgare, enligt våra grundlagsstadgade rättigheter, men även som urfolk. Och det är där jag vill ge er ett verktyg. Vi har skapat urfolksting. Genom att etablera urfolksting kan urfolksvise ta beslut som överträffar de domstolarna tar. För de urfolken har suttit här i tusentals år och deras tingbeslut är mycket mäktigare och det vet alla jurister. Och när vi stod nu i miljömarkdomstolen 8 september med Christopher Busby och gjorde några enkla manövrar för att stoppa slutförvaret i Forsmark, då kunde vi till och med påvisa att själva mark- och miljödomstolens domstol hade vägrat att verifiera sig att ha kontrakt och avtal. Att ha kontrakt och avtal med nuvarande stat Sverige. Konungariket Sverige har bolagiserats. Och själva statsformen som är vår stat har upplösts till privata businessbolag som även Strålsäkerhetsmyndigheten är registrerad som. På Dun & Bradstreet-bolaget dnb.com eller upic.de eller sickcode.com.
alla dessa är businessbolag. De är inte statliga myndigheter. Om man tar det angreppssättet och får de här anställda att inse att de är inte anställda av staten. Att vi måste faktiskt verifiera deras avtal så att de verkligen är, har avtal med våra folkvalda. Och så ska vi validera alla folkvalda dessutom. Att de ska vara kompetenta. De ska vara lojala urfolket och medborgarna. Alltså dubbel B. Verifiera, validera. Och så på det viset får vi ett väldigt enkelt, kärleksfullt verktyg. Och så ska vi se till att de älskar alla oss. För det har vi också rätt till. Och våra barn och barnbarn ska skitas nu kärleksfullt genom den här metoden. Ni kan se oss på loveorder.info, loveorder.info, där vi har världsting för urfolk och vi har världsbank med pengar som var och en urfolksmänniska skapar själv och registrerar dem i urfolksföreningen och konverterar dem hos folkvalen. Må gudarna vara med oss. Tacka för mig. God dag. Hörs jag? Får jag höra ett ja eller ett nej? Bra. Jag heter Trippel Henke. Jag kan säga så här. För många år sedan så mötte jag elitkänsliga som led svårt. Jag förstod ju att det är klart att inte hitta på det här. Många år sedan att jag själv elitkänsliga. Jag förstod ju att man hoppade till innan man ens hörde mobilsignalen. Folk kanske kommer inte påstå att det finns inga bevis för detta. Det finns undersökningar som är gjorda som är så dåliga som man skäms. Det finns massor av undersökningar som bevisar detta i kontrollerade laboratorier att de där människorna reagerar på strålning. Och de är inte en speciell ras. Utan det är ju bara toppen på isberget. Jag ber er, även där låter hemskt, att observera barnen i förskolan och dagis och jämföra med när ni själva var barn. Var de så splittrade? Fick de utbrott för ingenting? Kunde de inte umgås socialt? Är det undra på när barnen redan vid 1 och 2 års ålder på plattor vid frukostbordet, annars skriker de. Jag var på ett seminarium här i november där Gunilla Lagerberg talade om sina skakande erfarenheter, men också Dr. Åse Victorin berättade hur de här barnen är alltså emotionellt skadade, rent bortsett från strålningen. Därför att de får inte möta sin mammas och pappas blick. Både mamman och pappan stirrar ner i en platta. Tack för mig. Vi ses igen på Mynttorget. De som vill följa med oss dit är vi väldigt glada för. Tack så mycket för att du har så länge. Nej, men jag är Ja.
Men varför tyckte du att det var viktigt att vara här? Det är så. Ja. Innan då.